Min forskning handlar om hur man genom ett mer systematiskt underhållsarbete kan prioritera och motivera underhållsinsatser för att få en bättre produktionsförmåga. Gör vi en insats förebyggande så tar den insatsen mycket mindre tid än om vi måste komma dit akut. Även om det akuta arbetet är det som syns mycket mer och får mer belöning egentligen i organisationen så förlorar vi på det på sikt. Om vi kan jobba mer systematiskt så att vi i en högre grad vet om vilka känsliga komponenter vi har och så vidare så kan vi ha ett förebyggande arbete som gör att vi minskar eller minimerar antalet akuta insatser. Så underhåll kan man säga, Det bästa underhållet vi kan ha det är när det inte syns eller märks. Utan att vi har ett mer kunskapsbaserat underhåll. Och Nu är det dags för disputation alldeles snart. Hur känns det? Ja Jag är lättad. Jag har jobbat i, i tre år med det här och det har varit en, en väldigt utmanande resa som har innehållit många roliga stunder men det ska bli väldigt skönt att det är klart.